Jag gjorde nyligen en video där jag kritiserar Hampus Hedström för hans bristfälliga uttalanden i en del politiska ämnen. Och jag fick lite respons från hans fans. Så jag tänkte vi skulle ta en titt och kolla vad det är för slags människor som följer honom. Får han inte vara sig själv eller din jävla zigenare? Wow. Håll käft din jävla blatte. Gå och dö. Jag hatar dig. Du är sån jävla hora. Gå och dö med dig din jävla fitta. Fittunge blatte. Gå och äta bajskorv. #Hampus är bäst. Du har lärt upp dina elever väl, ser jag. Din efterblivna idiot, ta ditt liv snälla, pederjävel. Du frågar alltså en av dina blattepolare vad bög heter på bosniska. Väldigt ambitiöst. Låt han göra en video hur han vill. Du kan gå hem med ditt kritisk mot Hampus. Du ska inte säga något om blåst. Han är mer normal än din framtid. Hur jävla hög var du när du skrev den där skiten? För jag blir faktiskt avundsjuk. Du kan dra åt helvete. Vet du hur svårt det är att fixa en bra kontakt? Ring mig. Sluta hata på folk. Det är en comedy. Du är bara en Trump-rasist-idiot. Vad har Hampus gjort dig? Han är 19 år. Sluta hata på folk. Du tror du är så smart, men du är en dum jäkla fucking pucko-skägggubbe. Fitthålsgubbe! Du ska bara veta att om jag hade träffat dig skulle jag sparka dig mellan benen och skjuta upp ett svärd i ditt rövhål och kasta dig ner i marken. Rah! Jag bryr mig inte om jag stavar fel, för det du gör är inte okej. Wow, dude. Du är typ 10 år gammal. Vart är dina föräldrar liksom? Och är det bara jag som misstänker att den här unga damen kommer att bli partisekreterare åt Feministiskt initiativ när hon växer upp? Och kanske flickvän åt Hampus, fast det lär ju komma tidigare. Snälla sluta klaga, jag cringear hårt. Hur orkar du? Han försöker bara sprida humor till skillnad från dig. Han har till och med sagt det. Hampus skrattar man i alla fall åt. Dig spyr man åt. No hate. Jag spyr på dig. Men no hate. Ja, jag har hört det där resonemanget flera gånger om och jag fattar inte hur jävla blåsta ni är. Det är väldigt klart och tydligt att snubben inte bara är komiker. Ifall han bara skämtade så hade han inte använt sig av seriös argumentation i sina videos. Eller menar ni att han bara skämtar när han säger att han är feminist? Han skämtar när han säger att han är heterosexuell. Han skämtar när han kritiserar USAs valsystem. Det är ganska stor skillnad på att bara skämta och att gömma dåligt underbyggda åsikter bakom humor. Och det är ganska klart och tydligt att herr Apelsinarsle är skyldig till det senare. Och jag tänker låta en följare avsluta denna. Hampus humor är torrare än Gudrun Schymans fitta. Vad fan din blatte, vad har du för problem? Du är så dålig. Ful är du också. Ja, det här är inte en skönhetstävling, pussy nigga. Du är jätteomogen. Det låter som att du har en kuk i halsen. Ja, är det något du känner igen hemifrån eller? Snälla pappa, nej! Här är några argument till varför du är en jävla idiot som skulle brinna i helvetet. Varför tror du att jag vill hamna någon annanstans än helvetet? Tror du att det finns några intressanta människor i himlen? Vad tror du att alla rockstjärnor, horor och gudslösa filosofer och seriemördare hamnar någonstans? Vem tror du man har mest intressanta konversationer med? Himlen är en garanti för att bli omringad av pryda, förstoppade rövhål. För att påpeka lite självklarheter här dock. Det är ganska stor skillnad på vad som är roligt att säga och vad man står för politiskt. Jag är en kille som bär nagellack. Jag vill gärna tro att folk inte tar mig på allvar när jag drar bögskämt. Och ifall du är bög, ifall du kan ta en kuk så kan du ta ett skämt. Jag har argumenterat till homosexuellas fördel tidigare och den här videon är min officiella ståndpunkt i frågan. Men det förändrar inte att dryga skämt är roliga, så köp lite glidmedel och väx upp. För livet kommer inte behandla dig lika varsamt som jag gör. Är du efterbliven? Det är en fucking humorkanal. Är du full eller? Ja, ganska ofta.
Och när jag inte har alkohol så är det en objektivt dålig dag. Så se till att bli en patron och sponsra min livsnektar så att jag orkar göra den här YouTube-skiten. Du är en idiot och den här videon var idiotisk. Samma sak som dig, jävla fitta, du är en hora. Fuck alltså, fuck! Hur människor kan vara så pucko-idiot? Det är fucking dum i huvudet. Som dig, du. Den dåligaste, sämsta YouTube som jag sett. Fuck you, fan alltså, fan, hora! Hampus är bästa YouTube i världen och du är den sämsta i planeterna och universum. Fuck you. Jag gillar hur passionerade barn är när de ska förolämpa dig. Det räcker liksom inte med att kalla någon för jävla idiot, utan här blandar vi in Jupiter, Saturnus, Uranus. Vi drar till med hela artilleriet, verkligen. Det är väldigt imponerande. Arblatte, YouTube kommer ta bort din video. Jag har hört att de inte tolererar våldtäkt på film. Ja, det stämmer inte riktigt. A Serbian Film är ju uppladdad helt osensurerad på YouTube. På tal om vilket så är det här en av mina absoluta favoritfilmer, så jag rekommenderar den varmt. Den är till och med värd att köpa. Osensurerad såklart. Jag tänkte ladda upp din video på Pornhub, men de sa att de inte tar emot våldtäkter. Det stämmer inte riktigt heller, det är bara lite svårare att hitta. Inte för att jag vet något om det. Jag säger inte att du inte får tänka på ett annat sätt, men du måste inte alltid dela med dig av dina åsikter. Herregud, vilken feministlogik. Jag har anmält det här klippet. Jag hoppas du är nöjd över att du kränker min idol. Ja, det är verkligen vad anmälningsfunktionen är till för. Liksom. Knappen finns där som terapi för den där stunden då man fattar att hela världen inte kretsar kring ditt ego. Och folk håller faktiskt inte med dig om allt. Så traumatiserande. Du är jätteelak, ska du veta. Hampus är snäll, men inte du. Nej, jag tycker nog inte det är så snällt att vilseleda unga människor. Snällhet handlar inte om att vara en fitta och säga det man tror folk vill höra. Om man är riktigt snäll så säger man ifrån när någon har fel eller beter sig åt som en idiot och hjälper dem bättra sig själva. Riktigt snälla människor ser till att andra mår dåligt ibland. För det är genom smärta vi finner upplysning. Fuck you! Fuck you! Ska dokusåpasnubben Donald Trump kandidera till president? Han är fortfarande kvar! Han är kvar i tävlingen än! Och han säger så vidriga saker. Varför sitter du och kollar på presidentvalet med en naken snubbe bredvid dig? När jag kallar dig bög så menar jag det som ett skämt. Jag menar inte det som en inspiration. Naken är när man inte har några kläder på sig. Jag kan säga att du är naken för att du inte har mössa eller keps. Vad är det för jävla argument? Är det här verkligen en väsentlig del av videon att haka upp sig på? Det här är alltså det enda motargumentet du kunde komma med. Du håller med om resten? Idiot eller inte, YouTube handlar om underhållning och det är det Hampus gör. Så ni som håller med psykopaten i videon kan dra åt helvete. Hej, det där stämmer inte. Jag har jävligt bra kontakt med mänskligheten. Och jag har fått öva väldigt mycket för att komma så här långt. Så jag tycker du kan ge mig lite cred här. Hampus har i alla fall mer prenumeranter än du. Ja, och det kan man nog definiera som ett samhällsproblem. Men du försöker bara se fel i allt, hela tiden. Världen hade varit bättre ifall folk inte vore så naiva. Då kanske inte Islamiska staten hade funnits. En vit cisman som klagar på alla problem som vita cismen har. Jag tycker synd om dig. Varför startar du inte en stödgrupp? Det räcker med ett sympatiknull, så du kan ju höra av dig. Stora frågan är att du är en varför du är helt frickad idiot. Du kommer där med ditt ätliga ansikte. Det där var bara äckligt. Du kommer här med ditt aptitliga ansikte. Fan vad god du ser ut. Jag skulle vilja göra tryffel av dig, men jag håller inte med dina åsikter. Hej, jag är en vän till Hampus Hedström och jag såg din video om honom på YouTube. Jag undrar på vilken nivå du tycker det är okej att trakassera en ung människa på det här sättet. Ja visst, han har brister i sin fakta. Han grundar vissa åsikter på det som hans målgrupp förväntas vilja höra. Men säg en offentlig person inom media som inte någon gång uttalat sig lite PK för att klättra uppåt. YouTubers livnär sig på feedback och lojalitet av deras fans, vilket är varför korrigering av åsikter ibland krävs. Speciellt då målgruppen innefattar barn och ungdomar under 16. Varför skulle jag sympatisera med det där? Försöker du seriöst vädja till mitt samvete genom att erkänna att jag har rätt? Hennes slutpoäng i meddelandet var detta. Jag hoppas du tänker över hur denna video landar hos honom. Hoppas även att du i framtiden använder din kompetens inom språk och uppsökning av fakta till något gott, istället för att glida fram på YouTube med användning av offentliga namn. Ja, det låter inte som att du har sett min YouTube-kanal.
För det är ett ganska bra exempel på att använda sin faktakompetens till något gott. I Fallout New Vegas finns det en galen karaktär som heter Nobark Noonan. Han är lite galen efter stick från radioaktiva skorpioner, men en sak han säger är förvånansvärt vettig och jag tycker det applicerar på Hampus här. Jag litar inte på en man som inte har något konstigt för sig, för det betyder att han döljer det från dig. Om någon bär sina byxor på huvudet eller säger sina ord baklänges från tid till tid så vet du vad du har framför dig. Men om man är vänlig mot främlingar och håller sitt hem detaljrent så betyder det oftast att han gjort något som inte ens hans morsa hade kunnat förlåta. Jag håller med. Det är en väldigt bra poäng. Och det glädjer mig när följare anstränger sig för att bringa lite substans till mina kommentarsfält här. Jag tycker faktiskt att den kloka observationen får avsluta videon. Och jag har ett litet meddelande till Hampus. Jag förväntar mig inte att du kommer göra ett videosvar, för då hade du behövt säga att jag gör riktigt bra poänger och det vore inte särskilt PK. Men eftersom jag vet att du kollar på detta så tänkte jag erbjuda ett vänligt tips. Du kanske borde uppfostra dina fans lite bättre i det där med värdegrund. För om jag ska använda mig av Aftonbladet-logik här så verkar det som att de är ett gäng våldsamma Sverigedemokrater hela bunten. Och jag tror inte att det blir så bra för din image. Namaste!